Tjena, då kör vi igång ett nytt avsnitt av Fire Mike öppna paket. Och ni ska verkligen välkomna hit idag. Och inte bara jag, alltid är ni välkomna. Jag är så glad att ni är någon som kommer in. Och det är faktiskt mjukt det här. Det kan bli intressant att se vad det kan innehålla för något intressant. Men vad? Ska man inte kunna dra upp denna? Nej. En sax. Vi får klippa upp den här. Då får vi se vad som döljer sig in i den här då. Okej. Vad är det där för någonting nu då? 150 i storlek. Det betyder att det borde vara till min dotter. Hitta en ingång, där var ingången. En tröja. Jag backar bak lite grann så kan jag visa hur den ser ut. Jag ser framsidan där. Så här ser den ut. Oj. Sån. Det är häftig. Ja, den blir nog glad över. Så jag får ihop den här lite fin vikning igen, ja. Det där med fin vikning kan vi då diskutera, men det blev en vikning i alla fall. Så där. Lägger vi den undan. Så där lägger vi undan den. Ja. Så. Den var skitsnygg. Så ett lätt 10 av 10. Och ni får ha det riktigt bra. Så ses vi i en annan video. Tjingeling.